Lite styrketävlingar och min härliga uppgift är att motivera pojkarna till att göra så bra de kan, och det görs medelst förnedring, hårda ord och en hel del uppmärksammade. Nu jävlar, kom igen, det är bara att dra på. Kom igen. Ja. Kom igen nu. Kom igen, lite till Larry, lite till och dra. Här är handgjort utav en medlem till den starkaste av oss alla. Varsågod! Folk börjar bli jävligt trötta nu. Ja, håll på länge, det är gassande solsken. Det är kubb efteråt för tjejerna. Först då börjar vi med en bondpolska på traditionellt uppländskt vis. Och ni kan ju tänka att det lät väldigt mycket när bönderna dansade runt i salen och träskorna slog i backen. Och då behövde man en typ av musik som hade väldigt stark taktmarkering, kan man säga. Just nu pågår ju de fria svenska mästerskapen i kubb, Sveriges viktigaste sport. Och det är 14 lag anmälda och just nu pågår åttondelsfinaler här bakom oss. Det känns bra att vara här så, från Tyskland och komma hit och ha en skoj. Svenska mästare i kubb 2024, den unge Viktor Lysander! Oj, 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 oj. Tycker du om din butik då, lilla? Ja, jättefint, jättefint. En dubbel smash, varsågod. Smash, börja. Dubbel. Det är ju inte, det är det vi håller på med just nu. Korv. Alltså inte korvätande, utan att vara i huset och ha ormar. Ja, det här är jävligt fint också. Ja, alltså nu är det ju småtimmarna. Nu pågår dans och sång där inne. Och festen kommer säkert fortgå fram till midnatt någon gång. Men det har ju varit en fullmatad dag med kampsport, strongman-tävling, quiz, tal, musik. Och den här utställningen vi har haft med den nationella rörelsens historia. Det tycker jag var fantastiskt kul att få med. Den här typen av utställning kan du inte se någon annanstans. Alltså det är möjligtvis Expos arkiv, men absolut. De får inte vi kolla i. Nej, det får vi ju inte. Så det är liksom det största offentliga utställningen av nationalistiskt material i svensk historia. Absolut. Och det är ju tack vare dels gåvor till föreningen, att vi har förvaltat delar av Karlbergska stiftelsens arkiv. Och många som har sina privata arkiv som de har valt att donera ut. Ja, och om man har någonting från, alltså då pratar vi egentligen de senaste 5 åren ner till 200-300 år, vad som helst, och vill se det utställt och omhändertaget, så hör av er till oss så kan vi få in det i utställningen som vi hoppas kommer vara permanent i Svenska Rikshus. Så att det är om det, men annars så som sagt en fantastisk fest och vädret var på vår sida.
tävlingarna, människorna, talen, alltså. Mm. Det här är någonting speciellt. Och det har vi sett också på de som kommer hit. Det är också, det är någonting som händer. Det här är ju första sommarfesten där vi har helt slutsålt. Ja. Vi alltså får säga nej till folk som har velat komma. Ja. Det är som att vi inte kan ha, ifall att vi behöver vara inomhus kan vi inte vara fler. Precis. Och så att det har ju varit fullt med folk, fullt med aktiviteter och verkligen, ska jag säga, någonting för alla. Ja. Att, hur kul som helst. Så nu kommer vi bara göra allting lite bättre nästa gång, så kör vi då också.